Och därmed så får de i läget. Han har frislag där ute, lyfts in där. Tennis, Villa Lidköping och ut sedan till vänster. Och vill ha en hörna, men det är målvaktens boll. Och ska de klara det här, Tellus? Nu är det jätteläge för Enander som är en mot en. Enander, Enander, vad gör han? Han skjuter i mål! Enander gör 3-2 till Tellus i 92 minuten. Och herre min skapare, vad är det vi får se i arenan? Vad är det vi får se i arenan? Och tennisspelarna är så saliga att de inte vet vart de ska åka. Och Jonas Enander, han skickar in 3-2. Han bara trycker ner fredagskvällen långt åt skogen och knycklar ihop den för Villa Lidköping. Och kastar den djupt in i slätta skogen. Och där är matchen över. Tellus har besegrat Villa Lidköping i Sparbacken Lidköping Arena. Och vem kunde tro det här när vi kom hit idag? Jonas Enander får en mot en i sista sekunden. Och Villa Lidköping förlorar med 3-2. De förlorar sin andra hemmamatch i rad mot Tellus med 3-2. Och ja, det vi har skådat här idag, det jag kan nog inte komma på en större skräll i svensk elitbandy på många år, får jag säga.